Är du under den där? Där jag såg det. Abbe! Är det där du? Va? Du bara är Sky. Ja, jag vet. Jag fattar vad som pågår. Ah, nu ska jag köra mitt pro epicness of epicness. Du kommer aldrig hitta mig i hela ditt liv. Livplatsen. Jag får en skor, vet du. He's in this jug. I saw you. There you are. Thank you. Vart är du? Ja du, ja, det är en stor bana, vet du. Så... Och du inte fattar saker. Så att... För du följer efter mig och sen jag vänder mig och så bara står du där stilla liksom. Bara... Fucking face. Det där var du! Jag laggade och så var den borta. Så det där var du. Ah! Kom igen! Nej! Jag kommer ihåg. Jag har hållit. Spelar? Ja, jag spelar, men det gick inte så bra. Vadå då? Jag laggar. Så fort jag såg dig så bara laggar jag fullsätt ihop och fastnade i golvet och allting. Jag tror jag får ha en... Jag startade upp en Google, tom Google-sida nu bara, men jag antar att jag håller upp lite rätt att uppe. You better run. Kör! Nej! Hur står det då att sitta här? Okej, jag såg det. Jag såg dig med. Fan! Ja, men hur kom du? Det går inte! Man kan inte komma upp där, det vet jag av ett faktum. Vilken är här, du då? Vem är det? Jag är den överst.